Ja, hejsan, hör ni mig nu eller? Ja, det gör vi. Det låter bra, det var skönt att få lite feedback. Hej, Lars Inge Sjökvist här från Gapwaves och ja, jag befinner mig då på andra sidan i Sverige här på västkusten i Göteborg, strax söder om Liseberg där vi har vårt kontor då. Och jag tänkte ge en liten update kring Gapwaves, var vi står och vad vi är för en typ av bolag då. Så att vi kör igång. Vi kommer ju från en värld där man har uppfunnit saker och en uppfinnare som heter Per Simon Kildal är den som egentligen grundade bolaget redan 2011. Och han kom på en väldigt smart idé och jag måste säga att ju mer jag jobbar med detta, ju mer övertygad är jag om att hans tidiga tankar kring hur man kan hantera vad som kallas vågledare och skapa vågledare på ett annorlunda sätt verkligen är någonting som visar sig vara oerhört effektivt för alla typer av radiokommunikation som sker över jorden då. Det märker vi på vår kundlista idag kan jag säga. Så vi är ett företag som idag jobbar väldigt mycket med antennteknik och antenner. Det är en funktion som förstärker signalen från det att man skickar utifrån ett chip och vidare ut i antingen då mot för telekom eller för en radar till exempel. Det är den här typen av produkter vi pratar om då. Högfrekventa system. Och vi landade på börsen. Vi är faktiskt just GOV som hjälpte oss med introduktionen till börsen. Det skedde hösten 2016 i november och då listades vi på First North Nasdaq. Och vi är fortfarande kvar där. Funkar alldeles utmärkt. Vi har 8000 aktieägare och ett marknadsvärde som, ja, nu stämmer väl inte riktigt med den senaste. Det har ju svängt ner lite grann i kurs, men runt 130 miljoner euro ligger vår värdering på just nu då. Ett sånt här bolag som kommer från teknik har ju självklart behovet av att patentera en del. Och det gjorde Per Simon tidigt och vi har fortsatt den resan efterhand. Och i vårt fall så är det ju hårdvara vi patenterar på olika sätt och lösningar för just vågledarteknik då. Det kostar pengar så man ska ju investera i den takt som man tycker att man kan ha nytta av det. För att det är fortfarande ingen säker garanti att ett patent alltid skyddar dig. Utan det är ju ändå ditt företag, vad du gör med det patentet som faktiskt blir basen för vad du kan hävda att du äger. Det är inte bara att stå för patent då. Och så här långt så specialiserar vi oss framför allt då inom millimetervågor. För det är där vi ser att vår teknik gör skillnad. Det innebär frekvenser över 25 GHz och uppåt då. Och framför allt inom området Automotive Radar som är en produkt jag ska prata en del mer om. För det är där vi har flest kunder idag. Men också inom telekom då, där vi också självklart har ett intresse. Men där används inte de högre frekvenserna riktigt lika mycket än så länge. Så vår teknik har mer att hämta just nu i bilradarsegmentet än i 5G till exempel då, eller telekom. Runt 30 anställda och vi kommer att rekrytera några stycken till i år. Säkert uppåt 40 när året är slut. För vi har väldigt mycket att göra. Det är många kunder som vill att vi ska hjälpa dem att ta fram antenner för deras lösningar då. Jag tänkte jag skulle dra en liten film här om tekniken. Vi ska se om den kan starta. The industry is looking into waveguide antenna technology, basically a metallic rectangular tube in two halves through which radio waves can travel with low losses. The electrical and magnetic fields from the wave induces electric current along the walls of the waveguide, resulting in high requirement on tolerances to avoid power and efficiency loss. Gapwaves replaces the method of using metallic walls with a metamaterial surface called an artificial magnetic conductor. A unique structured surface consisting of pins has the similar effect to a perfectly sealed wall, completely preventing the waves from propagating in undesired directions without even having to have contact around the waveguide. This allows for an effective waveguide to be built with dramatically relaxed tolerances, meaning it can utilize existing manufacturing technologies. 5G and autonomous driving are run on antennas. We hold the key. Det ni såg nu, det visar just detta med när man pratar vågledarteknik, hur en klassisk vågledare
har byggts i alla år egentligen. De har funnits i säkert 50 år. Och det, man bygger dem helt enkelt i metall. Man kan fräsa i metall och man kan gjuta i metall. Och sen så sätter man ihop det med ett lock uppe på. Och när ni ser på de här bilderna väldigt tydligt är då att om man bygger en vågledare på högre frekvenser på det sättet så har man väldigt stora problem att det blir läckage. Och det innebär att man måste antingen då löda eller svetsa ihop det här eller ha väldigt tätt med skruvar för att inte få läckage. Så människor som jobbar inom RF, alltså radio frequency på högre frekvenser, är väldigt medvetna om det här problemet. Så att det är ingenting nytt. Men vår teknik då, som ni ser på den nedre bilden, innebär att vi ersätter de här fasta väggarna med en struktur av pinnar. Och de pinnarna skapar då en magnetisk vägg, kan vi kalla den för. Som innebär att du behöver inte ens ha tätt emellan lagerna. Du kan se igenom din struktur och vågorna läcker liksom inte iväg på annat håll. För det är det som är ett stort problem i hela den här världen när man ska göra vågledarlösningar. Att det blir läckage och det blir problem att man inte får vågorna att gå dit den ska. Då. Så med vår teknik så går detta att göra faktiskt också i högproduktionsvolym, vilket är helt avgörande för att det ska vara intressant för huvuddelen av våra kunder i alla fall. Som har väldigt stora volymer, typ bilindustrin. Det är liksom frågan om hundratals miljoner enheter per år. Då kan man inte komma med saker som ska svetsas eller gjutas ihop på konstiga sätt, utan det gäller att det är enkelt och simpelt att producera. Och där använder vi en klassisk eller en ganska enkel metod som kallas ultrasonic welding. Det innebär att man helt enkelt med ultrasvetsar de här pinnarna då. För vi gjuter strukturen i plast oftast. Och så lägger vi på metall, för det måste finnas en metallyta uppe på pinnar och annat då. Och sen monterar vi ihop det med den här svetsen och skapar på det sättet en struktur som faktiskt kan fungera då i hög volym. Och detta är mer och mer tydligt att det här är precis vad våra kunder är ute efter. Så ser man lite till varför det då drar fortare eller mer för vår del just nu inom bilindustrin är att man redan tidigt där har valt som en global standard 77 GHz just för bilradar. Det är en svår frekvens. När man är uppe på 70-80 GHz så är det ganska komplicerat att få systemen att funka överhuvudtaget. Och antenn, en, som vi kan kalla det här då, en analog antenn är faktiskt oerhört svårt att få att fungera på de frekvenserna. Men det är det vi klarar av. Och det är det vi gör stor nytta för våra kunder då. På de andra frekvenserna som idag används inom 5G, det är bland annat det som ligger inom 28 GHz som annat Stefan pratade om. Men det är också lägre frekvenser som 4-6 GHz ungefär. 3-6 GHz kan vi säga som kallas midband som också idag används för det som kallas 5G då. Vi trodde kanske att den skulle kliva upp i 28 GHz lite snabbare än vad man har gjort hittills. Det kommer, men det tar lite längre tid. Det är det vi har sett hittills. Men på bilradar så är det redan en standard. Det finns ingen anledning för oss att inte försöka hjälpa dem på alla bästa sätt med deras bekymmer som de har på höga frekvenser. För vår teknik skalar liksom bättre och bättre. Ju högre frekvens vi kommer på, ju mer nytta har man av vår teknik. Så att det tilltalar oss mycket att gå upp i den här skalan då. Så automotive radar, det är ett stort område. Det finns ju ett antal idag bilföretag som kommer att gå från ett fåtal radarmoduler till ett antal moduler per bil. Och det beror på att radarna har sina fördelar just i det att den inte är så väderpåverkad. Den tål liksom solljus och dimma utan att den blir störd och kan användas liksom väldigt robust då. Och är oftast den modulen i en bil som just sköter autobreak eller andra funktioner som är direkt kritiska. Andra vertikaler runt omkring, det handlar om, det kan vara drönare men framförallt robottaxi. Olika typer av robot som ska leverera gods även på vägar men även inne i förråd och, eller i stora såna här samlingscentraler när man packar om gods och så vidare. Mycket som mer och mer ska automatiseras. Där är radartekniken också väldigt intressant. Och så på 5G. Vi har ju tagit fram lite moduler där också. Och här ser ni en liten repeater som vi har levererat till en kund. Då. Det är en 28 GHz 5G-repeater som kan då användas för just accesssystemet till ett telekomsystem.
antingen då för fixed wireless access eller direkt mot mobiltelefoner. Så den är igång och fungerar, men det är fortfarande ingen volymprodukt från vår sida. Jag får klaga lite, jag har krossat ett reben så jag har lite ont i bröstkorgen här faktiskt, men jag ska nog fixa det här. På 5G-sidan så är det typiskt som så att med en bättre antennteknik så kan man då skapa mer räckvidd. Det är ju ett sätt att man förstärker signalen med en antenn, vilket gör att har du då inga förluster i antennen så kan du också få väldigt mycket mer räckvidd. Och det vet vi och det fungerar på det sättet. Men samtidigt så måste det finnas ett behov av att bygga systemen på det viset. Och än så länge så har vi gjort den här typen av repeater, basstationsfrontend då på vår teknik. Men det har än så länge inte riktigt blivit ett jättebehov av den på marknaden. Men vi får se. Alla känner till att vi finns, så att jag känner mig trygg i att när väl trycket kommer så kommer det behövas. På radarsidan i bilar så pratar man mycket om det här med självkörande. Här ser ni lite olika typer av hur mycket olika moduler man funderar på eller kommer att ha i olika typer av bilar som ska då bli mer och mer autonoma, som det heter. Och när man pratar level 4-5 här, då är man uppe i bilar som helt och hållet går utan förare. Så där är det ganska mycket sensorer som ni kan förstå då. Och den som växer mest, om ni tittar på den här, det är inte våran önskan bara, utan det här är från olika rapporter som finns på marknaden, så är radar den produkt som kommer att vara flest utav i varje fordon då. Och kamera förstås, men även en produkt som kallas LiDAR då. Det är också en produkt som bygger på laserteknik istället för som en kamera och vanligt ljus. Och det ser ni också lite tidslinjen hur fort det här kommer att gå enligt den uppfattning som den här rapporten beskriver. Det tar lite tid innan det blir stora volymer verkligen på helt självkörande fordon. Men det är i alla fall på gång redan. Och vi har ju jobbat med en hel del T1s, alltså sådana som är som säljer radarmodulen till bilföretagen. Typiska bolag här kan vi säga det, Continental, Bosch, Hella och så vidare. De utvecklar just radarmoduler och såna här självkörande system då för fordon. Vioneer är en annan här som är svensk. Vad som händer när man bygger en radar med vår teknik, för det här, i det här fallet så har den här kunden faktiskt bara gjort en test för att se om man byter från ena till det andra. Går alltså från en PCB-baserad antenn till en vågledarantenn med vår teknik. Och då vinner man 5 dB i system performance i själva radarn, vilket är ofantligt mycket värde för den här typen av produkt då. Så det är ingen tvekan om att vi gör en enorm skillnad, och kan man bara bevisa som vi nu gör att det här går att producera och leverera in i storvolym, så är det här liksom inte ens en diskussion om det här ska finnas med eller inte. Men alla vill ha det. Jag nämnde ett ord här om LiDAR. Bara för att få en liten snabb uppfattning. LiDAR är ju en intressant produkt förstås, en väldigt bra produkt som tyvärr då påverkas av dåliga väderconditions. Alltså om det blir regn eller väldigt mycket dimma och så vidare, så har den svårigheter att överhuvudtaget urskilja vad som finns runt omkring då. Med radiovågor så har man inte det problemet, vilket gör att en imagingradar i det här fallet som faktiskt är tagen ut. Bilderna kommer från NXP som gör kretsar. Och då jämför man en imagingradar som den kan se ut idag med, jag tror det är 4 kretsar ihop med LiDAR. Och så ser ni liksom vilken bild man kan få fram av de olika systemen. Och då ser ni att en radar är i princip klarar samma sak som en LiDAR. Och det här är till en helt annan kostnad. För en LiDAR är en dyr produkt jämfört med en radar idag. Våran karta med kunder som vi jobbar med, eller de stakeholders som vi försöker att möta, och vi har kontakt med många av dem kan jag säga. Det är ju inom automotive radar. Där är ju typiskt kunderna som jag nämnde då, Continental, Vioneer, Hella, Bosch. Men det finns också ZF och lite nya spelare som har dykt upp där som heter Waymo och så vidare, som självklart är väldigt duktiga på det här med självkörande teknik då. Och det är företag som
känner väl till oss. Vissa är kunder, alla är ju typiskt en. Alla får vi inte berätta om, så vi får vara lite försiktiga. Men det är den kategorin då. Sen har vi den andra vertikalen i mitten här som mer fokuserar på smart city. Alltså det är ju traffic management, hur man kan hjälpa till att styra trafiken i olika städer för att minska köbildning och få bättre flöde då. Smart Micro är en kund till oss där som är väldigt duktiga på detta området och som också gör imaging-radar för det ändamålet då. Och så har vi Under som också är en kund, en amerikansk sådan, som gör en krets som är väldigt kompetent radarkrets. I deras fall så har vi flera olika kundprojekt som de säljer till där vår teknik idag finns med då. Och ibland så har det läckt ut lite grann, har sett på LinkedIn och annat med vilka kunder som faktiskt finns där. Men vi blir ibland förvånade själva, för det är fler kunder än vi hade förväntat oss som faktiskt testar vår teknik då. Och det är den kunden som har köpt mest antenner så här långt från GapFace också, ska jag säga. Men det finns ju andra i det segmentet som håller på med olika typer. Det kan vara agriculture, vi pratar transportsystem, vi pratar e-handelsbolag som är mycket intresserade av att hitta teknik för att göra sin last mile delivery eller vad det nu kan vara mycket mer effektiv då. Och så den sista området är då telekomföretagen, och i det fallet så vänder vi oss mest till de som vi kallar för systemleverantörer. Det är ju Ericsson förstås som känner oss väl. Vi har NEC, vi har Nokia, det finns Samsung, Huawei som är de stora spelarna på det området då. Och alla de känner ju till vår teknik och vet vad den kan göra, så att de kommer till oss när de behöver den. Det är så de uttrycker det. Så idag så har vi etablerade affärer med två stycken stora licensavtal med Bioneer och Hella. Och Hella har dessutom gått in med en investering i bolaget så att de är delägare till 10% av kapitalet idag. Vi har fler automotive T1s som inte vi kan nämna vid namn då, förutom de två första. Så att det är tre till utav de som finns på den branschen. Så att det är en väldigt stor andel utav världsmarknaden när det gäller T1-kunder som faktiskt känner till och jobbar med oss redan. Vi jobbar också sedan en tid tillbaka med en stor tech-guyen. Det projektet har pågått i över 2 år och de valde ju nyligen att beställa ytterligare antenner av oss här precis i år då. Så det är en av de större affärerna vi har gjort. Ungefär 10 miljoner har de köpt ytterligare antenner för just nu då. Spännande bolag verkligen. Ni känner alla till dem kan jag säga då. Och ja, det är den typen av kund som man vill ha. Och det finns fler i den kategorin som inte är färdiga kunder än, men som vi jobbar med förstås då. I andra radarvertikaler så har vi 2 stycken kunder som är välkända också. Ytterligare en tech-giant finns med i det segmentet som är inte direkt kund med oss då, utan via Under i det fallet. Sen har vi jobbat med 5G och vi jobbar även med produktion av antenner då. Framförallt de här imaging radarantennerna gör vi på plats här i Göteborg. Då pratar jag sammansättning och test av systemen eller antennerna. Vi köper ju in plastprodukterna och den metalliserade plasten och även etsade lager, stansade lager som krävs för den här typen av produkter då. Det här året så är fokus mycket kring att försöka öka antalet automotive long-term agreement, alltså de här T1-erna. Det finns ju anledning att knyta upp så många som möjligt. Det är långa projekt, men när man väl är inne så är man inne för en period på kanske 15 år. De kontrakter vi har skrivit hittills är 15 års kontrakt då. Det betyder ju att produktcyklerna på bilindustrin går ju ganska länge och det är då också, är man då med inne i produkten på ett bilföretag så är man med över en hel livscykel oftast. Så att det är så man säljer in sig i den världen då. Nyare vertikaler, där är man inte riktigt lika lång. Alltså det är lite kortare ledtid innan man går till affär. Eller till det blir volymer, vilket är spännande. Samtidigt så finns ju inte volymerna på samma sätt. Det är ju nya områden där man testar sig fram och vill göra nya lösningar då för kunderna. På imaging-radar så kommer vi satsa på att producera mer än vad vi har gjort hittills. Vi ser att vi gör det bra. Vi har teknik då för både montering, alltså assembly, och även för test av en radarantenn. Vilket är en stor styrka och något som våra kunder också är intresserade av att köpa av oss, den här typen av sammansättningslösningar.
Vi är också självklart kvar och jobbar vidare inom telekom, men även inom Satcom har vi faktiskt några projekt nu som vi tittar på hur vår teknik i de fallen kan så att säga, få rätt fit. Då. För vi vill ju självklart bredda företaget och ta position på alla ställen där vi kan göra nytta. Men det är ingen idé att springa på sånt som inte våra kunder är intresserade av att köpa av oss. Vi måste ju sälja sånt som på sådana områden som där vår teknik gör skillnad. Då. Och i många av de här kan jag säga så finns konkurrensen ganska begränsad idag. Eller ingen alls. Vilket gör att det är inte konstigt om vi skulle bli en standard inom antennteknik för exempelvis bilradar. Det är definitivt inte något som jag ser som är så långt borta, utan det här kan mycket väl bli verklighet. Så anledningen till att man ska investera i vårt bolag, det är att vi jobbar med fantastiskt spännande stora kunder. De är dominerande kan jag lugnt säga, det är många utav dem. Vi drivs utav de här megatrenderna som finns inom det här med att självkörande teknik och så vidare. Det är stora saker, stora värden, jättemycket pengar som investeras i det här området. Passar oss alldeles utmärkt. För vi kommer vara med där. Vi har en teknik som är patenterad. Det betyder att vi har en lite begränsning i att hitta, eller konkurrenten har lite svårt att göra samma sak i vart fall. Och vi ser faktiskt väldigt få konkurrenter på det här området i dagsläget. Och så har vi nu bevisat att vi kan göra högvolymsproduktion. Så vi inte, står inte med tomma händer, utan vi har faktiskt lösningar som visar att det här går. Vi har gjort ett antal antenner och levererat redan, vilket våra kunder är väldigt glada för. Så, nu tänkte jag att Johan får komma tillbaka och hjälpa mig med lite frågor. Ja, okej. Okay. Tack så mycket Lars-Inge. Och tråkigt att höra med din bröstkorgen där. Men hur som helst. Det var många namn som nämndes här. Och många samarbeten. Och sådär. Kan du berätta, är det någon som ni har arbetat med som har valt att inte gå vidare med er teknik? Vi har en kund som har valt att gå med det som vi kallar konkurrenten. Då. Det är ett företag i Schweiz som heter Huber & Söhner. Det är vår konkurrent som gör just vågledarantenner i plast. Då. Så att det är en kund som har valt att gå med dem istället för oss. Då. Men det är den enda. Okej. Okay. Och det är ju många bilar som kommer lansera nu självkörande bilar redan i år, kanske med den här nivå 3-5 av självkörning. Är Gapways med i de namn som kommer ut med såna här fordon nu? Det kan vi mycket väl vara. Ibland vet vi inte riktigt vilka fordon som produkterna sitter i. Vi har ju kontrakt med bland annat Vioneer som säljer radarsystem och självkörande system till kunder. Vi vet inte exakt vilka slutkunderna är alltid. Man vill vara lite försiktig med att dela den informationen eftersom vi jobbar med både Hella och många andra. Så ibland vet vi inte exakt vilka produkter vi kommer att finnas med i. Men när vi själva utvecklar så vet vi ju vilka produkter det blir. Men i Vioneers fall så gör de ju utvecklingen helt på egen hand. Och de har en licens så att de kan utveckla med vår teknik, fast det är inte vi som har gjort själva designjobbet då. Jag förstår. Men om man vänder på den frågan då, hur ser konkurrensbilden ut? Finns det konkurrenter som kan konkurrera med er teknik på 77 GHz som har så kommersiellt starka erbjudanden och är ute redan i år då kanske? Alltså om det är någon som är ute och har en produkt på marknaden med 77 GHz och då pratar jag vågledarantenner, så är det antingen ifrån oss eller ifrån Huber & Söhner. Alltså det är de två teknikerna som finns där ute som jag känner till. Och jag är ganska väl inne i hur det här ser ut på marknaden just nu. I övrigt så är det då gammal, eller inte gammal, men klassisk patchantenn, vilket är en PCB-baserad antenn då man har på sin radarmodul. Och det är där den stora volymen är i dagsläget. Men skiftet från vågledar eller till vågledarantenner ska jag säga, det kommer nu 2023, 2024, så kommer liksom den här kurvan efterhand och fullständigt byta till vågledarteknik, för man har för dålig performance i allt vad det heter när det gäller patchantenner. Det är väldigt tydligt. Jag förstår. Men om det handlar om sån här 4D imaging radar,
då är det antingen ni eller den här konkurrenten som du nämner. Jag tror att våran konkurrent har lite svårt att lösa alltså större moduler. För när du gör en imaging-radar så är den ju ofta, den kan ju vara 10-20 cm i storlek, bredd och höjd. Då får du väldigt långa routingvägar, och att bygga det med den tekniken som våran konkurrent jobbar med, alltså täta kanaler, är väldigt utmanande rent tekniskt att få till. Det är alltså produktionsmässigt på gränsen vad som går att göra. Och då blir det ofta rätt dyrt. Vår teknik är mycket förlåtande och robust och gör att det här går att göra på ett helt annat sätt med andra tekniker. Vi kan blanda metaller och plaster och så vidare på ett sätt som gör att vi får fram produkten till ett helt annat pris än vad vår konkurrent gör. Det är vi också ganska medvetna om. Vilket gör att jag känner mig oerhört trygg och stark i att vi har just nu en enorm fördel i det här området. Jag förstår. Och vad tror du om, du var ju lite bekant förstod du det som, med, eller hörde i alla fall den föregående presentationen här med digital beamforming. Kommer det göra eran teknik obsolet? Alltså det skulle jag inte påstå, utan det kommer att vara en kombination. Du kommer att ha digital beamforming. Det kommer definitivt att finnas i mobiltelefoner, det är jag helt övertygad om. När du är på basstationssidan kanske det inte ser likadant ut, för då kanske du är mer ute efter att skapa mer räckvidd och annat, och då har du oftast en mix av analog och digitalt där vår teknik passar också. Men okay. vi gör ingen digital beamforming, det är inte det vi gör med vår antenn, utan vi är en klassisk analog antenn som förstärker signalen eller riktar signalen i olika vägar då. Och kan så att säga kombineras med det som kallas phase shifter för att göra en beamforming på olika sätt digitalt också då. Men den här mixen, den kommer. Vi har jobbat med detta tidigt med även en föregångare som innan beamwave fanns på kartan, så jobbar vi med en amerikansk firma som också har jobbat med digital beamforming faktiskt. Så att vi är inte helt borta på den sidan. Vi vet vad det handlar om. Det kommer att finnas både och. Jag förstår. Ska vi se om vi har någon fråga från publiken? Nej. Men då ska jag ställa en fråga från någon som verkar lite insatt här. Kan du ge någon uppdatering på hur projektet med Leo-terminaler går? Ja, vi i Leo-terminalfallet så har vi väl, det är egentligen två olika, alltså det är ju forskningsprojekt vi pratar om i det fallet som vi är inne i då. Vi har ett eget där vi tittar på att använda vår teknik i just för att ta fram egentligen en markmottagare, sändare som passar i Leo-systemet. Men även tillsammans med några andra företag som håller på i den nischen och som håller på med just Satcom. Vi sitter i samma hus för övrigt som heter Satcube. Och ytterligare ett bolag som heter Forsway då, som tillsammans med oss och Chalmers tittar på lösningar här. Så att det pågår forskning i de här två områdena, och jag vet inte hur snabbt vi kan se produkter på marknaden, men alla tycker att som är med i de här tycker att vår teknik kan vara intressant och värdefull, för man går ju upp i frekvens på det här också. Det har ju varit ganska låga frekvenser även på Satcom tidigare, men det är på väg upp mot över 20 gigahertz också, vilket gör att då är vår teknik lite intressant. Men under det så har vi inte så mycket som kan bidra med från vår sida, utan då funkar de här PCB-baserade antennerna utmärkt. Okej, Då föreslår jag att vi tackar Lars-Inge Sjöqvist med en varm applåd.